13.66 eh, David använder formen V lika med V0 eller VO. Och med A, och T. Och ställer upp ekosystemet. Eh, jag tror det här har någonting att göra med hastighet och A, eh, oh, det måste vara acceleration. Ja. Eh, och tid då. Så vi skulle leta efter uh, ursprungliga Vo det är när hastighet då, från början och sen accelerationen. Okej, okay. men om, om jag skriver så här nu då, en gång till. Eller kan jag kanske ta en annan penna som ni kan... Om jag multiplicerar den här med negativ uh, två så får jag Eh, 38, 39, dar negatif, oi, en anan pena, float, anan pena, negatif 39, ad elikame, negatif 2 vo, ash, fail, sekarang undar dar vo, eh, v sub U is kalimara, 0 kanske det kan också. Negativ negativ 10a. Den And andra är fortfarande 31,5 är lika med visup 0 och där är det med 10a. Den försvinner, så vi har negativ v sub noll är lika med 1,5 där. så får vi 1,5. 8 minus 1, det är 7. Negativ 7,5 eller Vo skriver jag här nu. Vi sub noll är lika med 7,5. Av början ska vi använda ettan. Om jag skriver den här ettan och den där tvåan så skriver jag ettan här som jag brukar göra. Ettan. Jag ska använda den så har jag 19,5. Eller lika med Visab 0 är 7,5 plus 5A minus 7,5 Minus 7,5 så att den här blir 0. Så har vi 5A är lika med 0,12. Dividera med 2, 5 det med 5. så får vi A är lika med. Mm -hmm, mm -hmm. Det är 2,4. Så har vi A är lika med 2,4. Den, den här har någonting att göra med hastighetsenheter. Det här har någonting att göra med accelerationens enheter. Är det 2,4? Ja. 2,4.